därför att jag har ett sånt jobb att jag är väldigt mycket inomhus. Och då är jag inne i någon sån här, oftast endera i en coachingrum eller så är jag inne i en utbildningssal. Vilket betyder att jag står ganska mycket stilla. Och därför behöver jag få in min motion in i vardagen på de mest lustiga ställen egentligen. Och då tänker jag den här vardagsmotionen, så det kan just vara på lunchpausen att jag tar en lunch som är lite längre bort och så promenerar jag dit. Som jag också reser i mitt jobb, så det är ju inte alla gånger så hemskt lätt att få in det. Men då har jag tänkt som så att ibland så gör jag lite mer och ibland så gör jag lite mindre. Så ibland blir det alla dagar i veckan. Och egentligen så blir det nog, för bor jag på hotell så försöker jag få ett hotellrum som är lite högre upp. Så då traskar jag alltid trappor och jag tar inte hissen helt enkelt. Bara om jag har tunga kappsäckar får jag ta hissen. Men för övrigt så tänker jag liksom så här, ja, när jag funderar så kanske gör jag det faktiskt alla dagar. För mig är det faktiskt det är energi naturligtvis, men det är också mindfulness. Det är en sån här avkoppling och det ger mig också kreativitet. Att genom att vara ute och promenera så märker jag att mina tankar flödar och jag behöver inte fundera på någonting. Jag bara går och löser jag problem utan att jag ens funderar på dem. Så för mig är det jätteviktigt att röra på mig så att jag kommer i kontakt egentligen med mina tankar. Var snäll med dig själv och fundera faktiskt att vad tycker du om? Istället för att tänka sådär att jag måste motionera så tänk så här att hur kan jag, vad vill jag röra på mig? Det bästa tycker jag är att ta vara på, vara snäll med dig själv och ta vara på de där små korta stunderna. Hoppa av den där spårvagnen på den mest lustiga platsen. Man brukar många gånger säga att gör det i början eller slutet. Varför inte mitt i? Och så ser du sådana områden som du kanske aldrig förut har sett.